Jag heter Elika Andolf och är överläkare på Danderyds sjukhus och professor på Karolinska institutet. Och i den här minikursen så kommer jag att berätta lite grann om kejsarsnitt. Jag kommer att berätta om fördelar och nackdelar med kejsarsnitt. Jag kommer att berätta om hur man mår efter kejsarsnitt. Och jag kommer också att berätta hur det går till när man genomgår ett kejsarsnitt. Hur går ett planerat kejsarsnitt till? Ja, för det första så måste man ju ha en tid för det här kejsarsnittet. Och då måste man alltså tala med en läkare på en kvinnoklinik. Och när man kommer dit så får man information om kejsarsnittet och man försöker på något vis fundera ut vilket förlossningssätt som är bäst för den här kvinnan. Om det verkligen är kejsarsnitt eller om det är vanlig förlossning. För det varierar ju från kvinna till kvinna. Och sen, jag kan ju inte säga exakt hur det går till på alla sjukhus i hela Sverige, men så här gör vi på Danderyd. Och då ringer man upp de som har hand om operationsplaneringen och så får man en tid. Och ett planerat kejsarsnitt görs inte före vecka 39+0, det vill säga en vecka före planerad förlossning. Och det beror på att man vet att barnen har lite svårare att komma igång med andningen i samband med ett planerat kejsarsnitt. När mamman har värkar så blir det ju så att det går någon form av signaler till barnet som bereder barnet för att komma ut och börja andas. Men det här händer ju inte när man har ett planerat kejsarsnitt. Och därför är det lite större risk att de får andningsbesvär. Och i vecka 39 så är risken för att de ska få andningsbesvär och ligga på barnavdelning ungefär 2%. Men om man skulle göra kejsarsnittet 2 veckor tidigare så är risken 4-6%. Och då får man alltså en tid för kejsarsnittet. Sen så är det ofta så att man får komma in till avdelningen kanske en vecka eller 2 före det här datumet. Och oftast får man då prata med en läkare, man får prata med en narkosläkare och man får prata med en barnmorska. Hos oss får man också, om man vill, se en film om kejsarsnitt. Sen får man en mera exakt tid till dagen när man ska komma för kejsarsnitt. Och när man kommer då för kejsarsnittet så får man åka ner till operation. Och så lägger man då en bedövning på mamman. Och det är en ryggbedövning som det tar ungefär en kvart innan den ryggbedövningen tar. Och sen kontrollerar man att bedövningen har tagit. Och så tvättar man magen och så lägger man på såna här operationsdukar som ni kanske har sett på tv eller någonstans. Och sen så börjar man att lägga snittet i magen då, som man lägger rätt långt ner. Det är ett tvärsnitt som man lägger långt ner i buken. Och mamman och pappan får vara med hela tiden. Och mamman och pappan ser inget av det här. Utan det är någon sorts ett skynke som hänger för så att man inte ser, så kan man uttrycka det. Och att plocka ut barnet tar kanske bara ett par minuter eller något sånt. Det här beror på om man är kejsarsnittat tidigare. För då kan det vara ärrigt och då kan det ta lite längre tid. Och om barnet skriker på en gång så får man barnet vid huvudändan. Om barnet däremot inte kommer igång och skrika som planerat så finns det alltid en barnläkare med vid kejsarsnitt. Och då tar man ut barnet i ett rum bredvid och stimulerar barnet lite grann och ser till att det kommer igång. Och de flesta gör ju det. Och pappan kan få följa med barnläkaren ut så att han kan berätta för mamman sen vad som har hänt. Men så fort barnet mår bra så får man barnet till huvudändan igen. Och sen måste man förstås sy ihop mamman och det tar kanske 20-30 minuter. Det beror också väldigt mycket på hur ärrigt det är och hur det ser ut och så. Och sen när operationen är klar får mamman och pappan tillsammans med barnet gå till en övervakningsavdelning där de får vara tills bedövningen försvinner. Och det tar kanske ett par timmar och sen får man gå tillbaka till en avdelning och hos oss får man då ett eget rum.
Hur vanligt är det med kejsarsnitt? Man räknar med att ungefär 17% av alla förlossningar sker med kejsarsnitt. Av dem är ungefär hälften akuta. Och av de som är planerade så finns det olika orsaker till det. Dels så gör man kejsarsnitt på en del som ligger med stjärten före, det vill säga på grund av sätesbjudning. Och sen finns det en del som görs egentligen kanske på mammans önskan, men också på grund av förlossningsrädsla och av vissa andra skäl när det inte finns någon direkt medicinsk orsak. Någon gång kan man också göra ett kejsarsnitt på grund av att man förmodar att barnet är stort, men det är rätt svårt att bedöma hur stort ett barn är före förlossningen. Behöver man föda med kejsarsnitt om man väntar tvillingar? Nej, det behöver man inte göra. Det beror alldeles på hur barnen ligger. Om de ligger med huvudläge båda två först så kan man mycket väl föda på vanligt sätt under förutsättning att det inte är något fel på graviditeten eller att barnen har växt dåligt eller så. Men om den första ligger i sätesbjudning, då bör man nog föda med kejsarsnitt. Däremot inte om den andra ligger med sätesbjudning, för då har ju ettan redan gått före och banat väg så att säga. Finns det fördelar med att snittas jämfört med vaginal förlossning? Ja, alltså många som vill ha kejsarsnitt på grund av förlossningsrädsla, de anger ju att de upplever att de har större kontroll över sin förlossning genom ett planerat kejsarsnitt. Och det är för att de tycker det känns väldigt osäkert med att inte veta när förlossningen kommer igång. Så det kan ju möjligtvis anses vara en fördel då. Sen så tar man ju bort, det finns ju en liten risk för syrebrist under förlossningen och den tar man ju bort. Samtidigt så är den vanligaste orsaken till CP-skador inte alls förlossningsskador utan det är andra saker. Så det kan man väl också betrakta som fördelar. För mamman kan det kanske vara en fördel att man har sett att om man bara är kejsarsnittad så har man lite mindre risk att bli opererad för framfall och inkontinens. Och finns det några speciella risker förknippade med kejsarsnitt? Ja, alltså man har ju sett att man har lite ökad risk för att få infektioner när man gör ett kejsarsnitt. Och det beror ju på att det är en såryta till. Man har ju ett sår i bukväggen också. Och där kan man ju också få infektion då förstås. Sen har man också sett att det blir ju ärrigt i buken när man har varit inne där och opererat. Och man vet ju redan sedan tidigare att går man in till exempel och tar bort blindtarmen eller så blir det ärrigt. Och om det är ärrigt i buken så blir det dels svårt att operera nästa gång. Dels så riskerar man att få tarmvred. Tarmvred är när tarmarna hakar i varandra så att maten inte kan passera så man börjar kräkas och då måste man operera akut. Och sen har man också sett att det finns möjligtvis en lite ökad risk för att få ont i magen om man har mycket alltså ärr i magen, sammanväxningar och så. Och här kommer vi också in på att det första kejsarsnittet är oftast relativt lätt, men ju fler kejsarsnitt man gör desto besvärligare blir det att operera. Och då kan man riskera att få skador vid själva operationen faktiskt. Sen har man också sett att det är lite större risk för att få blodproppar i samband med kejsarsnitt. Man räknar med att risken för att få blodpropp, den är inte så stor, men den är 10 gånger ökad under graviditet. Och om man dessutom gör ett kejsarsnitt, ett planerat, så räknar man med att den blir ytterligare fördubblad. Alltså. Och men risken är inte så stor. Man räknar med att risken för att få en propp vid ett planerat kejsarsnitt är kanske 2 på 1000. Men för de som drabbas så kan det vara besvärligt. Kan kejsarsnitt utföras på alla förlossningsavdelningar i landet? Ja, alltså man kan ju inte, eftersom man måste kunna göra ett akut kejsarsnitt så för att få ha förlossningar så måste man ju förstås kunna göra det.
Vad är ett akutsnitt? Och så finns det ju även något som heter urakutsnitt. Urakutsnitt har vi ändrat så att vi nu kallar det för omedelbart snitt. Ett akut kejsarsnitt är ett kejsarsnitt som inte är planerat sedan flera veckor tillbaka och finns i vår operationsplanering. Och det kan göras, det betyder att mamman har kommit in med värkar och det görs under förlossningens gång. Och den vanligaste orsaken till ett akut kejsarsnitt är till exempel att inte livmoderhalsen öppnar sig eller att barnet inte tränger ner. Och det kan också vara på grund av att barnet visar tecken på att möjligtvis inte mår bra. Då kan man också göra ett akut kejsarsnitt. Ett omedelbart kejsarsnitt gör man väldigt sällan och det gör man när barnet eller mamman riskerar att fara illa eller till och med dö. Och det är när man måste ha ut barnet inom en kvart och då söver man mamman. Och får partnern vara med under det akuta kejsarsnittet? Under ett vanligt akut kejsarsnitt får partnern vara med. Vid ett omedelbart kejsarsnitt så sover ju mamman och då brukar inte pappan få vara med. Och när kan det egentligen bli aktuellt med ett akut snitt? Ja, de vanligaste sakerna är ju att livmoderhalsen inte öppnar sig, att inte förlossningen går framåt eller att man befarar att barnet inte mår bra. Hur pass vanligt är det? Ja, ungefär hälften av alla kejsarsnitt, runt 8%. Det här varierar lite på olika sjukhus. Kan man själv göra något för att förhindra ett akutsnitt? Alltså det är ju viktigt, man kan ju inte göra något för att förhindra att barnet mår dåligt. Men det är viktigt att man har bra verkar för annars blir det ingen förlossning. Och man vet att om man kommer in outsövd till en förlossning eller uttröttad till en förlossning så får man sämre verkar. Och det finns något som heter latensfas, vilket är den fas som är innan den riktiga förlossningen startar. Och då, den ska normalt inte pågå längre än 18 timmar hos en förstföderska, men ibland kan den pågå flera dygn. Och då kanske man inte får någon vila eller någon sömn. Och då är förutsättningarna väldigt dåliga för en vanlig förlossning. Och därför så ska man ju höra av sig till förlossningsavdelningen om man har verkar som inte är riktiga verkar, men ändå sammandragningar som gör att man inte kan vila eller sova. Påverkas barnet på något sätt av att bli förlöst genom snitt? Ja, jag pratade ju nyss om det här med att de har lite svårare att komma igång med andningen än vad vaginalförlösta har. Sen har man på senare år också diskuterat väldigt mycket huruvida det ökar risken för astma och allergi. Man har sett att det hos barn som är förlösta med kejsarsnitt finns färre bakterier i tarmen under det första året. När barnet ligger i mammas mage så är tarmen steril, det vill säga det finns inga bakterier i tarmen. Men under första levnadsåret ska barnet börja ta in bakterier. Och det alltså finns färre, det går långsammare hos de som är kejsarsnittade. Och vad det beror på vet man inte säkert. Men man har också sett ett samband mellan allergi och astma. Man har alltså i studier har man sett att det är lite högre risk att få astma och allergi som barn om man är kejsarsnittad. Man har också sett det med vissa andra sjukdomar, men det är inte så säkerställt. Det här är en sak som forskarna inte är överens om, för det här är väldigt svårt att studera. Ska man studera det här på ett korrekt sätt så skulle man lotta kvinnor till kejsarsnitt eller vaginalförlossning och sen skulle man följa upp barnen efter några år, och det går förstås inte. Och därför kan det vara så att det finns felaktigheter i de här studierna. Det är väldigt svårt att veta. Och därför tycker olika läkare olika om det här. Men man är väl enig om att om det är en ökad risk så är den inte så stor i alla fall. Hur mår mamman efter ett kejsarsnitt? Alltså man kan väl säga att mamman mår väl undantagslöst sämre än efter en helt normal förlossning.
eftersom man har ju ett stort sår i magen och det gör ont. Och därför ger man alla kvinnor som har blivit kejsarsnitt smärtstillande medicin i flera veckor. Och man tar alltså inte medicin när man har ont, utan man tar regelbundet smärtstillande medicin för man behöver det. Och man ser ju kvinnor som har genomgått kejsarsnitt att de sitter och håller sig för magen när de skrattar och rör sig för att det gör alltså ont. Det är som att ha ett blåmärke i buken, kan man säga. Så att och första gången det är väldigt viktigt att man kommer upp så fort som möjligt när man är kejsarsnittad. För att då sätter de här kroppsegna morfinerna igång och då känns det bättre. Men det är väldigt jobbigt att gå upp första gången för att det känns som hela magen ska ramla ut. Det gör den ju förstås inte. Men det är besvärligt att röra sig i början och det kan vara lite besvärligare att amma för det kan vara svårt att hitta en ställning som passar. Men får man hjälp så har man inte visat att det är svårare att komma igång med andningen efter ett kejsarsnitt. Och utöver det här du nämnde precis, kan man leva som vanligt efter ett kejsarsnitt? Alltså man kan ju inte leva som vanligt riktigt efter en vanlig förlossning heller. Så att man ska ju inte lyfta tungt under någon månad eller så. Va? Så att ur den synvinkeln så är det väl ingen större skillnad, kan man väl säga. Hur kommer ärret man får att se ut och var sitter det? Ärret sitter på tvären och sitter rätt långt ner, ungefär bikinilinjen eller någonstans. Hur ärret ser ut beror inte så hemskt mycket på den som opererar, utan det beror faktiskt på hur man läker. En del läker med mera ärrvävnad än andra. De har en annan bindväv. Sen ska man också vara medveten om att ett ärr ändras ett helt år efter det har blivit till. Så att oftast är det ju rätt skärt och fult i början och hårt, men sen så blir det så småningom lite smalare och vitare. Är det större risk för infektioner i samband med ett kejsarsnitt? Ja, man har ju liksom en såryta till. När man genomgår en vaginal förlossning så har man en såryta in i livmodern där moderkakan har suttit. Man har också kanske bristningar som kan ge lite sår. Men efter kejsarsnitt så har man ju faktiskt också såret i bukväggen. Och där kan man få infektion också, så det är lite större risk för det, ja. I en del länder är kejsarsnitt betydligt vanligare förekommande än i Sverige. Vad kan man tro att det beror på? Alltså en orsak är att vi har så bra barnmorskor i Sverige. Barnmorskorna är väldigt självständiga, väldigt kunniga och leder alla normala förlossningar. Och som jag sa tidigare, bra vård där förlossningen går framåt är viktig för att undvika akuta kejsarsnitt. Men sen är det ju också så att väldigt mycket sjukvård är privat i andra länder. Och man kan nog inte riktigt, alltså jag tror att det finns ett ekonomiskt incitament att vissa läkare i vissa fall kanske vill tjäna pengar på att göra kejsarsnitt. Sen är det så att i vissa länder så ska det vara en doktor som förlöser och den här läkaren kan ju inte alltid vara närvarande 24 timmar om dygnet och då kanske det är lättare att tillgripa ett kejsarsnitt för vederbörande. Och sen ytterligare i vissa länder så är det status att bli kejsarsnittad för det visar att man har pengar. Man tror också att man kanske blir mindre förändrad efter förlossningen om man gör ett kejsarsnitt. Det är väl inte helt sant, det beror ju förstås på hur den vaginala förlossningen går, men man får ju i alla fall ett ärr över magen som kan göra att bukväggen kommer att se lite annorlunda ut efteråt. Många kvinnor är rädda för förlossningen och vill därför snittas. Får man välja det själv?
Alltså om vi börjar med förlossningsrädsla så har man sett i studier att 2,5% är väldigt, väldigt rädda för förlossningen. Man kallar det för en förlossningsfobi faktiskt. Och sen ytterligare 16-17% är väldigt rädda. Så det kan vara möjligtvis vara de som kan vara aktuella för kejsarsnitt. Man får inte välja kejsarsnitt själv, utan det är egentligen en läkare som ska bestämma om ett kirurgiskt ingrepp. Vi gör så att alla som vill diskutera kejsarsnitt istället för vaginal förlossning får komma först till en barnmorska och prata med henne och sen till en förlossningsläkare. Och om det behövs får de också komma till en kurator. Och det här är nu... Det här sker på samma sätt i hela Sverige för att vi skrev en sammanfattning om hur vi tycker att man bör sköta det här 2011. Och det är alltså rekommendationer för hela Sverige. Så är rädsla en godtagbar anledning till att vilja göra kejsarsnitt? Alltså när kvinnan kommer till barnmorskan och till mig då så pratar vi om varför hon är rädd, om det finns några orsaker som vi kan så att säga undanröja. Vi låter henne få information om olika möjligheter. Dels med en planerad vaginal förlossning där hon får styra förlossningen själv. Och vi ger henne också information om planerat kejsarsnitt. Och vi försöker ge henne, vi lovar henne allt stöd som hon kan få under en vanlig förlossning om hon behöver det. Hon kan få en tidig epidural, hon kan få ha någon inne hos sig hela tiden på förlossningsrummet och så vidare. Så att i första hand så försöker vi ta reda på om det finns några bakomliggande orsaker till det här som vi kan hjälpa henne med. Andra hand hur vi ska stödja henne. Och vad är det bästa alternativet att förlösas på om man är så där väldigt rädd? Alltså det beror väldigt mycket på skulle jag vilja säga. Och det måste man bestämma tillsammans med kvinnan. Det är faktiskt så att väldigt många av de här kvinnorna är lika rädda för vanlig förlossning som för kejsarsnitt. Vilket är väl helt rimligt för att kejsarsnitt är ett rätt stort bukingrepp som verkligen inte är helt ofarligt. Det är bara att vissa känner att då är kontrollen hos någon annan än mig, nämligen kirurgen. Men vi försöker diskutera oss fram så att det blir bäst för mamma. Alltså vårt mål är att mamman ska få en så bra förlossning som möjligt oavsett hur den sker. För om mamman mår så bra som möjligt efter förlossningen så är hon mest lämpad att ta hand om barnet. Och om man nu känner väldigt starkt att man vill snittas, vart vänder man sig då och när bör man göra det? Alltså man bör komma så tidigt under graviditeten, eventuellt även innan man blir gravid. Man kan vända sig till mödravårdscentralen eller man kan ringa till en kvinnoklinik och få prata med någon läkare eller barnmorska om det här. Får alla som verkligen vill förlösas genom kejsarsnitt göra det och hur sker bedömningen, den slutgiltiga bedömningen? Alltså den slutgiltiga bedömningen sker tillsammans med en barnmorska och en läkare och ibland också en kurator kan vara inkopplad i vissa fall. Många av dem vi pratar med har ju andra sjukdomar. En del har depressioner och fobier av annan sort. Vilket gör att de kan behöva stöd i största allmänhet under graviditeten och förlossningen. Och vi gör ju aldrig något som kvinnan absolut inte vill för att det är nog i längden kontraproduktivt. Däremot så vill vi att kvinnan ska vara informerad om fördelar och nackdelar med olika förlossningssätt. För att vi vill helst inte att hon kommer efter förlossningen och säger, om hon nu har fått ett kejsarsnitt utan medicinsk indikation, och säger att ja, men jag hade ingen aning om att jag kunde bli så här sjuk efteråt. För att enstaka personer blir sjuka efter kejsarsnitt, precis som man kan bli efter en vanlig förlossning förstås. Och därför försöker vi ge en nyanserad information om effekterna av olika förlossningssätt. Om man har genomgått ett kejsarsnitt, måste då även nästa förlossning ske genom snitt?
Nej, efter det att man har gjort ett kejsarsnitt så kan man föda vanligt. Däremot inte om man har genomgått 2 kejsarsnitt. Så om man genomgår mer än ett kejsarsnitt, hur placeras då snittet och hur ser magen ut efteråt? Alltså man lägger snittet i samma snitt så att det kommer inte att se annorlunda ut än om man bara har gjort ett kejsarsnitt. Finns det någon ärftlig förankring i graviditeter som slutar i kejsarsnitt? Alltså man har sett att kvinnor vars mammor har haft lite långdragna förlossningar har något större risk att få långdragna förlossningar. Det är inte på något vis absolut, det är bara en lite ökad risk. Men det finns det är lite större risk om man har haft svårt att föda, ja. Och slutligen, om man nu vet om att man ska genomgå ett kejsarsnitt, hur kan man förbereda sig själv och sin kropp på bästa vis? Jag tror egentligen inte man kan förbereda sig på något vis, utan man ska väl leva som vanligt.